Bra! Och så hoppa nu. Hon ska hoppa. Hon ska hoppa den. Bra, slappna av. Vänd. Rätt. Hoppa. Rätt. Så bryter du av och fattar höger galopp. Så ja, och så planken. Rätt. Och så nästa också. Bra, och så tar du räcket, det rosa vita. Bra, planket. Allt okej, allt okej. Så. Bra. Nu kan du bryta av.